Det är ganska svårt att från ett platt ark skapa en vikt 3D-geometri. Styrkan med STILWARE är att du kan gå direkt från 2D till 3D och få direkt feedback på hur din form kommer te sig i verkligheten. STILWARE ska också hjälpa till att visa på eventuella problem som kan uppstå under tillverkningen så att du kan justera din design så att det blir en mer vikbar form. Vi har både ett antal ytbaserade verktyg som man kan använda för att göra snabb modellering och få snabba vikta former och ett simuleringsbaserat verktyg som man kan använda för kanske mer komplexa geometrier men som också ger en lite bättre uppskattning av hur ett fysiskt material skulle kunna te sig i verkligheten. There you go. Okay. I'm just going to explain our software or parts of it and how we work. All we see is a mesh of triangles interconnected. Each of these black lines is supposed to be a curve folded part. So if I run the simulation now, we will get the final shape we're looking for. So from that flat surface, we end up with this 3D shape, unibody version of a car. It's a single piece outline of a car. We can create a shape that is extremely complex without the use of any specific dies or tools that press this shape. And you wouldn't be able to achieve that on stamping or any other prototyping process for metal. Den mjukvaran som vi har tagit fram hjälper oss att skapa tredimensionella objekt som är kurvblockningsbara.